Uppgift nummer 20, en boll släpps från 100 centimeters höjd ner på ett golv. Efter första studsen studsar bollen upp 80 centimeter över golvet. Bollen fortsätter att studsa på samma sätt, så att varje ny höjd blir 80% av närmaste föregående höjd. Frågan i A är efter hur många studsar är studshöjden lägre än 20? Som vi ser här, från 100, så multiplicera med 0,8 upphöjd till x egentligen. Det är den som vi skulle ge. Och det skulle vara mindre än 20. Så man tar sin miniräknare. Okej. Okay. Då ska vi titta. 100 multiplicera med 0,8 upphöjd till, kan vi väl titta, 10 kan vi göra. Ja, det är bara 10. 5 då. 5. 32. 7. Ja. Så det betyder 8 då. Och 16. Så det ska vara 8 studsar. Alltså, jag hoppas att ni såg vad jag gjorde. 7. Det är 20. Det är mer än 20. Men om jag sätter in 8. Det är bara 16, alltså 17 centimeter. Så det ska vara, svaret här är 8 studsar. Så. Finns B också. Från vilket fall höjd måste bollen släpps om den efter första studsen ska nå 108 cm över golvet? Och det gör vi exakt samma nu då. Problemet bara är att vi har ju, från början så har vi 100, men det nu vet vi inte. Så skriver vi den som är A då. A till exempel. Multiplicera med 0,8 fortfarande. Första studsen heter det ju. Ja. Så vår x, vi har ju x där. Det måste vara upphöjt till 1. Och det ska vara 108 centimeter. Den här är Cohns lösning. Så om vi multiplicerar, dividerar båda led med 0,8. Den där är 1 nu, så a är lika med 108 dividerar 0,8. Så får vi 135. 135. Inte 1,35. 135. Har ni, jag ska gå tillbaka i den här A-delen. Har ni grafräknare, så det går också att använda på det här sättet. Om ni tar meny, så går ni till graf. Så skriver ni 100 multiplicerar med 0,8 upphöjt till x då. Så. Om det är en grafräknare är Casio FX7400, det är exakt samma som ni ser här nu. Sen draw. Det ser ni inte där naturligtvis. Så zoom. Sätter vi auto så att vi ser det. Så. Okej. Där är det. Så G-solve F5 kan ni göra. Och sen vi skulle titta på F6. Och sen vi skulle räkna x ju. Det är den x som vi skulle räkna. Så x-kall ska vi göra. F2. Så skriver vi 20. Så ser ni att det här är 7,2. Det betyder att om det är mindre än 20. Det måste vara 8. Så därför precis 20 är 7,2 någonting sådär. Men för att nå mindre än 20, det måste vara 8. Studsen.